Plattform 4 ni hör, och vi säger välkomna till er som hör oss på Gotland och Östergötland, eftersom ni är nya lyssnare för oss här på Radiovist. Ja, god morgon och välkomna alltså till Plattform 4 från Radiovist. Jag heter Birgitta Grundén och ska vara med till klockan slår 12. Ska berätta med en gång vad programmet ska innehålla den här förmiddagen. Klockan 10 så kommer vi att direkt sända presskonferensen med Christer Pettersson här i Plattform 4. Christer Pettersson som ju släpptes ur häktet igår. Klockan 10 sänder vi det. I övrigt så ska vi berätta om en musikskolas vara eller icke vara. Ett reportage från Färglanda i Dalsland. Och om Carl Tim, helikopterförare sedan 20 år i Australien, ursprungligen från Munkedal. Honom ska vi berätta om här också. Och Ingvar Carlsson, han med melodier från igår. Han kommer tillbaka idag för att berätta mer om Irving Berlin. Och så är det ju fredagen den 13, och det kan man väl inte glömma helt och hållet. Så vi har bett Stellan Granat från Bohusläns museum att komma hit för att berätta mer om det. Och sist men inte minst så ska ni få höra lite grann om det gamla Lödöse, en av Sveriges äldsta städer. Allt detta i Plattform 4. Ska också säga innan vi släpper loss god musik att TT:s börsnyheter inte kommer att finnas mer i Plattform 4. Så de kan ni glömma. Men här kommer musik.